Livet är en gåva. Vi får det till låns för kortare eller längre tid. Egentligen är allt viktigt i livet gåvor. Hälsa och kraft, upplevelsen av livsmening och förmågan att både ge och ta emot kärlek. Det är citat från dagens gäst. Välkommen hit, Fredrik. Tack så mycket. Modéus. Tack. Hur är det och hur känns det att arbeta på den här arbetsplatsen? Det är en fantastisk miljö att få arbeta i på alla möjliga sätt. Och jag har nära till jobbet. Det är viktigt i och för sig. Ja, det är det. Men riktigt härlig utsikt och härliga byggnader och rum. Det inspirerar säkert i arbetet. Ja, det gör det. Och det är, framförallt är det fint att få vara på en plats där så många har gått före. Jag är ju den 20:e biskopen på plats i det här huset och det kommer många, många efter mig. Inte på ett tag? Inte på ett tag, när jag ska vara i den här tjänsten ett tag nu, det tänker jag. Livet är en gåva, det är något du säger med glädje. Men innan vi går in mer på just innebörden av det här med livet är en gåva och livets mening och så vidare. Hade det varit lite intressant att få höra om vem du är? Jag är en gravt medelålders biskop som är född i Jönköping. Jag är gift och har tre tonårsbarn som bor här i det här huset på heltid eller deltid. En sportintresserad, läsande person som älskar musik. Så kan man också beskriva mig. När du nämnde sport så tänkte jag direkt på, vem tror du vinner i år? Ja, det beror på vilken sport du talar om. Fotboll? Ja, det vet jag inte. Det där får vi se. Det blir som det blir. Det blir som det blir. Men det viktiga är ändå att sport är en del av livet också. Ja, det och det är ger det mycket glädje. Ja, mycket. Så det är lite härligt. Men hur kommer det sig att du är född i Jönköping och hur hamnar du i Växjö? När man läser till präst så väljer man ett stift och jag valde Växjö stift och då vigs man i Växjö domkyrka. Sen har jag varit härifrån i många år, så nu är det lite som att återvända hem igen faktiskt. Och när du säger att du har varit härifrån i många år, vad har du befunnit dig då? I Lund. Vad har du gjort där? Där har jag varit präst framför allt och sen har jag ägnat 5 år åt att skriva min doktorsavhandling på universitetet också. Vad handlar doktorsavhandlingen om? Den handlar om vad det är att vara en gudstjänstgemenskap i en folkkyrka. För att säga det mycket kort. Du är prästvigdes och sen har du fått andra titlar genom åren. Vad innebär det? Kyrkoherde och lite andra titlar. Och... Ja, det är egentligen bara olika benämningar på roller i kyrkan. Att vara kyrkoherde betyder att man är den som är chef och ledare för ett pastorat i Svenska kyrkan. Och det har jag varit under 12-13 år ungefär, så det har jag varit under en ganska lång tid. Hur länge har du varit i Växjö? Mm. I Växjö stad, om du menar det. Har ja, efter Lund då? Ja, det är bara den här tiden sedan jag vigdes till biskop förra året. Och så blev du biskop då? Hur går en sådan process till? Själva processen är sådan att det finns ett antal röstberättigade och det är präster och diakoner i stiftet och lika många förtroendevalda. Så det är ungefär 350-360 personer som
Nej, det är 350-360 präster och diakoner och lika många förtroendevalda som helt enkelt får rösta. Och så görs det där i några omgångar och till slut så var det bara jag kvar. Var det något du hade drömt om tidigare? Jag har fått frågan om jag vill vara i den här rollen ganska många gånger innan. Och jag har varit med i ett biskopsval, nämligen i Lund, förra året, eller 2014. Så jag har förstått att personer i kyrkan har velat att jag skulle ha den här rollen. Och det är en härlig känsla. Ja, men det är det, därför att det är härligt när människor visar en förtroende. Och sen gäller det ju att man lever upp till det förtroendet och går in i den roll som tilldelas en med ansvar. Men själva vigseln ägde rum i Uppsala, och för oss som inte vet det, varför sker det i Uppsala? Ja, därför att det är ärkestiftet, där sitter ärkebiskopen. Så det är en tradition sedan ett tag i vår kyrka att alla de som är nya i sitt ämbete vigs in i ämbetet just i Uppsala. Vad hade du tänkt på när du blev biskop? Det första du tänkte på? Du menar när jag blev vald till biskop? När du blev vald i Uppsala. När jag blev vald, det var ju den 3 december 2014. Och då kände jag att min framtid förändrades. Och när jag vigdes i Uppsala domkyrka den 12 april 2015 så var det bara en stor och fantastisk upplevelse. Hur skulle framtiden förändras när du blev biskop? Ja, men den innebar ju en flytt. Och den innebar ett liv som är mer ett liv i offentligheten. Och det är klart att det påverkar både mig och min familj. Vad innebär det egentligen att vara biskop? Ja, biskopsuppdraget är framförallt ett ledaruppdrag. Det gäller att ta ut riktningen för ett stift inför framtiden, att ha tankar och idéer om hur man bäst liksom formar framtidens kyrka. Det betyder inte att det är jag som ska göra det själv, men det betyder att om man nu vill ha mig i den här rollen så vill man också ha mina tankar om kyrkans framtid. Sen är biskopen också ansvarig för alla präster och diakoner. Inte på det sättet att man är chef, för det är man inte. Utan man kan säga så här att präster och diakoner som vigs till sitt uppdrag avger ett antal löften. Och de är ansvariga för de löftena inför sin biskop. Mm. När du blev biskop så då fick du också ett eget biskopsvapen. Alltså inte ett riktigt vapen man skjuter med, men vad är det, hur går det till? Varje biskop har ett biskopsvapen, och där finns stiftets symboler. Och i det här fallet är det de tre huvudena, Unaman och Sunaman och Vinaman från Sigfrids legenden. Och så väljer den nyvalde biskopen också, två av fälten innehåller biskopens egna symboler. Och där har jag valt några symboler också. Hur gick det till när du valde symbolerna? Ja, jag var tvungen att sätta mig ner och tänka efter vad jag tyckte var viktigt. Och jag valde att ha ett lamm som är symbolen för Kristus. Jag valde att ha en örn som är en symbol för överblick. Jag valde att ha en bro som är symbolen för enhet, att binda samman. Och så finns det också en liten boll insmugen på ett hemligt ställe i biskopsvapnet för att symbolisera humor och skratt och lite skämt. Men örnen där, är det folket som ser, som har en överblick? Eller? Nej, det jag tänkte var att biskopen, en viktig del av uppgiften är att ha överblick över ett stort sammanhang. Och det där hänger ihop med, för mig, med framtidsriktningen.
Man behöver ha överblick och behålla överblicken för att kunna se långt, liksom ta ut kursen för framtiden. Hur mycket kan du som biskop, nu har du inte varit biskop jättelänge, men under de här åren som du ska vara biskop, hur mycket kan du bidra till att vårt land och kommun lever i mångfald och harmoni med varandra? Jag tror framförallt att kyrkan, Svenska kyrkan, har väldigt mycket att bidra med i det, så att säga, i integrationsarbetet i vardagen och arbetet för ett gott liv åt alla människor. Sen kan jag bidra utifrån min roll med att peka på frågor som är särskilt viktiga att uppmärksamma och att vara med i debatten kring angelägna frågor i vårt samhälle. Men det är inte bara biskopen, utan jag skulle gärna vilja, så att säga, lyfta det som är kyrkans vardagsarbete. För där görs väldigt mycket för ett gott samhälle. För då är du egentligen inte bara som biskop på de här debatterna, utan också som en individ, som Fredrik Modéus, som brinner för de här frågorna. Ja, och i ett gott ledarskap så hittar man ju sätt att binda samman personen med rollen. Det tror jag är väldigt viktigt. Finns det tillfällen där du behöver sära biskops, får man säga, yrket? Ja, eller biskopsrollen. Biskopsrollen ifrån den privata personligheten. Ja, men i det privata är jag privat. Men när jag är i rollen så tror jag att det är viktigt att jag är kvar i rollen. Men att jag färgar den på ett personligt sätt. Det privata kommer alltid att vara privat. Men rollen och det personliga behöver gå hand i hand. Jag tror att i de yrken där man arbetar med sig själv som det viktigaste redskapet och med sin tro och sin övertygelse, så tror jag att man löper stor risk att blanda samman vad som är den offentliga uppgiften, arbetet, och vad som är det privata. Mitt sätt att tackla det där är att vara noga med att lägga in, planera in ledig tid för att veta när det är bara jag, och att inte tulla på gränserna där, utan att se till att jag som person och människa får det jag behöver. För får jag det, så tror jag att jag är bättre i rollen, så att säga. För du både arbetar och bor i arbetsplats. Ja, och det är ju en särskild risk i det, nämligen att man hela tiden är i sitt arbete. Så man behöver vara särskilt vaksam på de här hårfina gränserna mellan arbete och det som är privat. Och samtidigt, som vi började med att säga, så är det en stor möjlighet och gåva att få bo i det här huset. Ja, för jag menar, du både som Fredrik och som biskop, inte bara för folket där ute, utan även för familjen är du säkert en biskop, och därför ser de dig som biskop även i privatlivet. Men det måste vara en härlig känsla i alla fall. Ja, men de ser och ger mig stöd i rollen som biskop. Så det är sant som du säger, att det måste ju också finnas en acceptans och en uppskattning från min familjs sida för det jag gör. På samma sätt som jag behöver stötta och uppmärksamma min fru i det hon gör. Mm. Jag tänkte på det här med medborgare, invånare, människor. Väldigt många i dagens samhälle mår dåligt, har svårt att hitta livsglädje och harmoni. Var i ligger svårigheterna, tror du? Jag tror att det är mycket komplext. Du ställer en väldigt stor fråga. Men jag tror att avsaknaden av den här självklarheten i tro och religiös förankring, att den spelar väldigt stor roll. Ibland så talar vi talar om fysisk hälsa och om psykisk hälsa. Jag tror också att man ska tala om existentiell hälsa. Alltså att ha sina rottrådar djupt förankrade i något som ger en mening och livsinnehåll. Jag tror att det är jätteviktigt och att vi behöver tala mer om detta. Så mer tron skulle kunna vara mer en sån aspekt som förstärker individen, människan, i att klara av olika
situationer, även svåra situationer då? Ja, jag tror att förankringen i en djupare övertygelse tror jag är livsviktig, och det är väldigt många som har förlorat den. En annan orsak till att livsglädjen ibland saknas tror jag är att samhörigheten med andra människor saknas. Vi lever rätt mycket som individer och behöver leva mer tillsammans med varandra. Gemenskap. Gemenskap. Hur bra är då att staten är separerad från kyrkan? Med tanke på att det krävs och det behövs lite mer harmoni och glädje och livsglädje. Ja, det är återigen en väldigt stor fråga. Jag tror att det är bra att kyrka och stat har gått åt olika håll. Sen innebär ju det inte än att kyrkan riktigt, svenska kyrkan, riktigt har hittat sin roll som en fri aktör i det svenska samhället. Men vi är på god väg att hitta den. Finns det något där kyrkan skulle kunna bidra med för att staten ska må bättre? Ja, kyrkan bidrar med mycket redan nu, och kyrkan kan bidra med mycket mer. Återigen vill jag lyfta vardagsarbetet. Vi har ungefär 170 församlingar i det här stiftet, och bara om man ser till vad som händer i de församlingarna en vanlig dag som denna, så hittar människor sin väg till kyrka eller församlingshem, träffar andra människor, brottas med livets stora frågor, får hjälp att när man har tagit emot en människa att förbereda ett dop, när man har mist en människa att ta avsked. Så kyrkan är en väldigt viktig aktör i det tysta för det goda samhället. Hur lätt är det att hålla separerad kyrka och stat egentligen? Går det egentligen att hålla separerad 100% i och med att, precis som du säger, starten när man föds och även när man tar avsked, så det är kyrkan som kommer in i bilden. Och självklart även under livet för många, men just de här två, starten och avslutet. Oavsett om man är minister eller om man är politiker eller tjänsteman, eller oavsett vad man har för roll i samhället, så är man beroende lite grann av den processen. Ja, men då talar du mer om, tycker jag, alltså det är en sak med de formella banden mellan stat och kyrka. Där tycker jag att det är bra att de har gått åt olika håll. Sen det du nu talar om, tycker jag, det är att vi människor har samma behov av till exempel att få våra liv tolkade i dopet, i konfirmationen, i vigseln, i begravningen. Och där tror jag att vi är väldigt lika varandra. Och inte bara därför, du är med och deltar på många, många möten där olika aktörer i samhället vill ha med dig för att få hjälp. Ja, så är det. Att lösa olika saker, att analysera och att komma fram till hur bästa sättet vore. Ja, och det visar att biskopsrollen, även om den har förändrats genom århundradena, så betyder den mycket också i vår tid. Och det är viktigt för mig att ta vara på den möjlighet till inflytande och påverkan för det goda samhällets skull och för ett gott människolivs skull. Alltså det jag kan göra i de frågorna, det är viktigt. I början så inledde vi hela programmet med att livet är en gåva. Och man kan inte låta bli att tänka lite grann på att gåvor, hur fungerar de? Får man dem? Vem är gåvan ifrån? Ja, för mig är mitt liv en gåva från Gud, och det kommer inte ur en slump och det kommer inte från ingenstans, utan Gud är alla goda gåvors givare, och ytterst är Gud livets skapare och livets givare. Och det är oerhört centralt för mig, och allt det som är riktigt viktigt i mitt liv, det tar jag emot ur Guds hand. Så egentligen är det två saker här, och det finns fler, men just två som jag tänkte nämna. Dels är den gåvan, livet som en gåva, men också något som du använder i ditt valspråk är att Guds nåd är allt man behöver. Och det är mitt sätt att uttrycka precis det du
precis det du talar om, att det enda vi behöver, det är det som vi får fritt och för intet. Det vi kan åstadkomma själva, det är viktigt på ett sätt. Men livet, att du och jag andas, att vi kan stiga upp ur sängen på morgonen, våra barn, alltså allt det vi får, det är det vi verkligen lever av. Men stämmer det här med att Guds nåd är allt man behöver? Stämmer det in på alla människorna eller bara på troende kristna? Nej, jag tror, för mig handlar det om det är ett så att säga mycket brett skapelseperspektiv för mig. Gud är alla goda gåvors givare. Gud ger oss våra liv. Och då tänker jag på oss som människor. För utöver de som tror på Gud, Allah eller något annat som folk väljer att tro på, så finns det också folk, personer som har valt att inte tro på något alls. Har valt att inte tro på att Gud finns till exempel. Vad betyder det och vilket förhållningssätt ska man ha gentemot dem som inte tror? För att börja med det sista, förhållningssättet ska vara ett jag vill möta varje människa med mycket, mycket stor respekt. Oavsett tro, oavsett politisk tillhörighet, oavsett livsåskådning. Samtidigt tror jag att man har tappat någonting som är väldigt väsentligt när man inte, hur ska jag uttrycka det, när man inte erkänner hjärtats längtan efter ursprung. För det är det tro handlar om för mig. Och det känner varenda människa av. Och det är för mig, det är där min tro sitter, det är där den är lokaliserad, eller hur man ska uttrycka det. Längtan efter Gud finns där för att vi längtar tillbaka till det som är vårt ursprung. Men hur lätt är det att hitta den länken i den sekulariserade Sverige? Nej, det är inte enkelt, och därför är jag ju glad för den sakraliseringsprocess, alltså när människor som kanske inte är bekännare eller som själva säger sig vara troende, när de ändå känner av en längtan efter eller behovet av det heliga. Det gör mig väldigt glad, och det tror jag handlar om att man så att säga utanför de traditionella ramarna i andligheten hittar precis det jag tror är kärnan i tron, nämligen en känsla av att livet längtar efter sitt ursprung. Det är liksom inte helt, det behövs någonting mer. För de som betraktar sig som sekulariserade eller inte tror alls på någonting, som är två olika saker, ofta så hänvisar de till vetenskapen. Och för troende antar jag är vetenskapen mer som ett komplement och som går bra att kombinera med det man tror på. Men för de som inte tror på någonting och bara hänvisar till vetenskapen, vilken roll och vilken betydelse har religion för vetenskapen? Eller borde ha religion för vetenskapen? Jag tror att man behöver hitta flera sätt att förstå sitt liv. Vetenskapen svarar klokt på frågan vad har hänt. Religionen svarar mer på hjärtats fråga efter sammanhang, mening och helhet. Skapelseberättelsen är inte en ordagrann skildring av hur det gick till en gång, utan ett sätt att säga någon ligger bakom mitt liv, det finns en mening, det finns en avsikt. Så att, och det är just det som vår kultur har förlorat förmågan att se. Om man bara använder sin vetenskapliga förmåga, då tappar man en hel dimension av verkligheten som man bara måste ha med. Men en sak i alla fall som både troende och icke-troende, i alla fall många av dem, har gemensamt är högtider. Oavsett om man går i kyrkan, om man tror på Jesus eller något annat, så gläds man åt att ha den där gemenskapen med familjen, till exempel kring högtider. Ja, just de två saker som du är inne på. Det ena är
Det ena är behovet av att saker och ting återkommer i livet. Och det beror på att våra liv, de är cykliska. Naturen är cyklisk och vi har på samma sätt ett rituellt behov av att få återuppliva saker och ting. Många av de saker vi firar är ju just årstidsriter. Och samtidigt de kyrkliga högtiderna, där ser vi att väldigt många människor söker sig just till kyrkan. Så uppenbarligen är det så att också i det så kallade sekulariserade Sverige så betyder de kyrkliga högtiderna och kyrkans rum väldigt mycket. Du säger den så kallade sekulariserade Sverige. Ja, därför att det är bara en av många berättelser om vad det är som händer nu. Utan att gå för långt in på det så finns det ju flera olika sekulariseringsteorier. Man trodde ju länge, de som var upphovsmännen till tanken om sekularisering trodde ju att religionen successivt skulle försvinna i moderniserade samhällen. Och vi ser att det inte är så, och de har själva sagt att vi hade fel. Så att man ska vara lite försiktig med ordet sekularisering. Andra forskare talar om det jag nämnde innan, en sakraliseringsprocess. Att man från helt nya håll upptäcker att livet är heligt och att det inte går att förstå verkligheten bara med hjälp av vetenskap. De som uppfann ordet eller begreppet sekularisering kanske i mina öron låter mer som fiktiv vetenskap. Ja, det är i alla fall en teori som är högst omdebatterad, vad den egentligen står för. Kan kristna vara sekulariserade? Ja, alltså utan att ge mig för djupt in i diskussionen om sekulariseringen så menar jag att en människa lever i en värld som är öppen mot himlen. Och vetenskapen förstår och religionen tolkar. Religion betyder ju att knyta samman sig själv med det som är större. Vad är den största utmaningen i dagens samhälle? Om man kopplar in kyrkans roll i det, om man får säga nu, utmaning eller problem. Vad tror du, vad tycker du? Jag tycker jag tycker att vårt samhälle har väldigt många utmaningar. En utmaning är individualismen. En annan utmaning är sekulariseringen. En tredje utmaning är konsumismen. En fjärde utmaning är integrationsarbetet, för att ta en aktuell fråga. Jag tror att Svenska kyrkan, andra kyrkor och andra religiösa samfund har mycket att bidra med på den här arenan, men frågorna är väldigt många. Hur tror du att det hade varit enklare att lyckas med de här utmaningarna om människor var lite starkare i sin tro? Jag tror inte att det finns några universalknep för att komma åt svaren på till exempel de fyra mycket stora områden som jag lyfter fram. Det finns inte en lösning, men jag tror att svenskens förlust av de djupa rottrådarna ner i en frisk religiositet, det är en förlust som vi bara är i början av att upptäcka. Och jag tror att ju längre tiden går, desto tydligare kommer det att vara att vi behöver hitta sätt att komma tillbaka till en, så att säga, en sund, frisk religiositet. Mm. Men just det här du pratar om, individualismen, skulle du kunna lite mer konkret berätta vad du menar, vad du tänker när det gäller individualiseringen? Ja, jag menar, när jag talar om det så menar jag grundtanken att varje människa lever bara för sig själv. Där finns ju, kan man säga, man har skurit av både kontakten med det gudomliga eller det andliga och kontakten med andra människor, trots att man behöver båda. Vi
tänker mycket på oss själva, vi lever rätt mycket för oss själva. Vi är i vårt samhälle inte så beroende av de informella kollektiva sammanhangen. Familjen, storfamiljen, släkten, föreningarna, välgörenheten. Vi lever ju i ett samhälle där vi har en lång tradition av att stat och individ står väldigt nära varandra, men där de så att säga, friare kollektiven spelar mindre roll. Det är ett komplext fråga det här, för i och med att de människor som leder staten, de människor tror på någonting, de flesta i alla fall. Och där ser jag ser inte riktigt tydligt hur man kan separera helt och hållet stat och religion eller kyrka. I och med att, låt säga, jag är troende men har en väldigt viktig roll i samhället och i staten. Hur kan jag separera mig som person, som individ, från det jag tror på? För mycket av det jag gör i samhället handlar om tro också. Nej, och jag tror att en del av den frågan får nog återvända till den som ställer frågan. Jag tror att många i ledande position brottas med din fråga, och medan andra inte alls gör det. Därför att den religiösa övertygelsen finns ju inte alls långt ifrån hos alla som är i beslutande ställning. Eller är vi rädda för någonting? Ja, det att kan vi vara. Att acceptera att vi tror på någonting? Ja, men jag tror att svensken på många sätt fortfarande har ett behov av att säga nej till religion. Och att vi ännu inte har sett religionens återväxt i vårt land. Eller den pågående sakraliseringen som pågår i vårt land. Det finns till exempel ett mycket stort förtroende för Svenska kyrkan. Det ser man på den här förtroendebarometern till exempel. Och man säger att det handlar om det kyrkan gör. Och jag tror att det som kommer att växa fram i efterdyningarna av det är att man också har större förtroende för vad kyrkan är. Och vad tro är. När man pratar om sekularisering eller individualism, så tänkte jag också på de utmaningar som Svenska kyrkan har ställts inför. Till exempel ställningstagandet när det gäller samkönade äktenskap, aborter och så vidare. Hur svår har den processen varit, och var finns Svenska kyrkan idag? Som i många fall så har processen och arbetet med de frågorna varit svår och smärtsam. Och det är ju bekant för alla att människor i kyrkan tycker och tänker väldigt olika kring de här frågorna. Sen tar du upp två frågor som är rätt olika varandra. När det gäller frågan om samkönade äktenskap, så har det blivit Svenska kyrkans officiella linje, Svenska kyrkans officiella beslut. Och jag är själv glad för det beslutet, eftersom jag ser att människor talar om sin kärlek på olika sätt. Och man gör det på ett så övertygande sätt att jag kan inte säga att de har fel. Så själv känner jag mig trygg i att det var ett riktigt beslut av Svenska kyrkan att ta. Som du står bakom. Samtidigt som man löser en utmaning genom att ta ett sådant beslut, så är det ingen hemlighet att flera kyrkliga samfund i Sverige, som till exempel frikyrkor, har inte samma inställning, tänker inte på samma sätt som Svenska kyrkan i det här fallet. Finns det ingen risk då att man skapar lite fler problem att lösa genom att lösa en större fråga? Jo, men problemet finns där ju i botten.
Det är inget vi kan komma ifrån oavsett hur vi väljer. Därför att här har människor, kristna, religiösa, diametralt olika uppfattningar. Och man behöver ju välja sida. Och det är klart att de ekumeniska samtalen påverkas. Men ibland måste man som kyrka fatta ett beslut som man är övertygad om är riktigt. Även om andra tycker annorlunda. Du hänvisar ju till något jätteviktigt, till människor och kärleken. Vi pratar om det som en av livets gåvor tidigare också. Men när man väljer sida och när man tar ett beslut som en kyrkan, samfund, då, vad utgår man ifrån? Vad har man som grund? Är det Bibeln eller samtalen med människor? Eller hur kommer man fram till besluten? Det beror på vilket beslut det handlar om. Men faktorer som alltid spelar roll är naturligtvis vad säger Bibeln? Hur ser det ut i vår kyrkliga omvärld? Vad säger kyrkans historia? Hur kan man resonera teologiskt? Vad säger det omgivande samhället? Hur ska man tänka? Vad är en klok människosyn? Så det är en lång rad problem eller områden som man behöver ta ställning till i alla de här frågorna. Ja, för risken finns annars att flera samfund drar åt olika håll. Och vad gör man? Var finns behovet av att flera olika riktningar finns? Vad kan man göra för att minska de olika riktningarna? Eller är det viktigt att det finns? Ja, alltså, människor är olika varandra. Kristna är olika varandra. Det är inte precis någon nyhet att kristna har tänkt och tyckt olika. Så har det varit i hela kyrkans historia. Och av den anledningen behöver kristna söka sig till varandra i det ekumeniska samtalet för att hela tiden försöka förstå vad är dina utgångspunkter? Vad beror det på att du tänker och resonerar som du gör? Så lyssnandet till den andra är väldigt viktigt, men det kan inte ta ifrån oss ansvaret att uttrycka det som är vår övertygelse. Är Svenska kyrkan på väg att förlora sin andemening? Inte alls, tror jag. Som jag sa innan så tror jag snarare att det är så att efterdyningarna av förtroendet för Svenska kyrkans sociala engagemang tror jag kommer att vara en upptäckt av vad kristen tro är. Handlar det lite om reformering? Ja, och i en luthersk kyrka talar man ju om det. Luther talade om semper reformanda, alltså att kyrkan hela tiden ska vara beredd till omprövning, till nya beslut, till modiga beslut som liksom håller och visar vägen inför framtiden. Så reformationen är ständigt pågående. Jag tänkte mer i och med att religion och heliga böcker är inte skrivna av människor, utan kom från högre makter så att säga, som ett budskap för oss människor. Är det rätt att vi människor ändrar och reformerar religion som är av högre makt? Det är rätt att vi tolkar, för vi kan inget annat. Så har religiösa människor alltid gjort i relation till de heliga skrifterna. Om man låtsas som att tolkning inte behövs, då är jag inte med. Därför att då har man lite för dåliga kunskaper i hur det fungerar när man läser en text från en tid i en annan tid. Så tolkningen finns där oavsett om vi vill det eller inte. Och det är en del av ansvaret för och respekten för de heliga skrifterna. Så att man ska inte spela ut den rena texten mot tolkningen, för båda kommer alltid att finnas där. När du tillträdde som biskop, så jag tror till och med det var lite nytt. Det har kanske funnits tidigare, men
är inte lika tydligt. Och då har du liksom ställt frågor till folk, till människor kan man säga, om vad de vill dela med sig och saker och ting, tankar som de bär med sig. Vad har syftet varit? Varför har du gjort den här lite nyare och annorlunda sättet att kommunicera? För att få en mycket bred och djup kunskap om vad människor i det här stiftet längtar efter. Det är det yttersta syftet. Jag tror att en ledare måste våga lyssna utan att tro att man därmed förlorar sin egen kompass och riktning. Sen måste ledaren också våga ta svåra beslut och tänka klokt kring riktningen framåt och så. Men för mig började med att man lyssnar på ett ärligt och öppet sätt. Och det har jag försökt göra. Du vill veta självklart vad andra har att säga och vad de tycker om Svenska kyrkan i framtiden. Men frågan är vad du själv ser som angeläget med Svenska kyrkan i framtiden. Jag tänker själv att de församlingar som finns i våra kyrkor behöver på många håll komma till liv. Man behöver forma bön och gudstjänst på ett sätt som gör att människor längtar efter att gå i kyrkan. Är det inte så idag? Det är så på vissa håll, men inte på alla håll. Och jag har sett, för jag har arbetat en del tidigare med församlingsutvecklingsfrågor. Och jag har sett att där man lyckas få till en gudstjänst som vibrerar av liv, där människor säger, jag kan bara inte missa den här gudstjänsten, jag måste tillbaka. Där påverkas hela det kyrkliga arbetet, diakonin och undervisningen och missionen och alla de andra perspektiven. Så en levande gudstjänst som många upplever att de längtar till, det är väldigt viktigt för mig. Kan levande gudstjänst göra så att målgruppen föryngras lite, att det handlar mer om yngre än bara de som har varit tidigare? Ja, där det börjar leva så händer ofta det, att människor i olika åldrar söker sig till kyrka och gudstjänst. Men det finns säkert utmaningar och möjligheter med det också. Här finns jätteutmaningar, men det är också någonting som jag har hört många tala om i vårt stift. Alltså ställa frågan, hur gör vi för att gudstjänsten ska börja leva? Eller så här, åh vad jag längtar efter en gudstjänst som jag inte kan låta bli. Vad längtar du efter? Du menar i kyrkan? Ja, och inom den här förnyelse aktiviteter och engagemanget till att Jag längtar efter det jag berättade. Efter gudstjänster som vibrerar av liv. Det längtar jag efter. Det nämnde vi tidigare också, du möter många människor säkert varje dag. Du till och med öppnade upp och sa att du ville träffa alla. Alla som vill ha ett möte med dig. Alla som har frågor till dig. Dels för att ge svar, men dels för att undersöka och se vad du kan göra och utveckla. Hur många har du mött hittills under tiden som biskop? Väldigt många. Jag har på de här mer organiserade mötena runt om i stiftet så har jag nog mött nästan 3000 människor. Och i de spontana sammanhangen så har jag mött oändligt många fler. Varje gång jag kommer ut i ett sammanhang så möter jag ju många människor som firar gudstjänst och som vill tala med mig. Och många söker också upp mig, skriver ett brev, ett mejl och ber om att få träffas. Är det ett bra sätt att hantera det här, har det visat sig? Att kommunicera med andra. Ja, men jag tror att en biskop, en modern biskop, behöver
visa människor att han eller hon vill vara på plats, vill lyssna, vill försöka förstå vad det är som rör sig under ytan. Väldigt många har hört av sig och velat boka en tid, och då har jag faktiskt sagt ja till i princip alla. Varför tycker du att du är en modern biskop? Ja, jag sa att en biskop som vill utöva ledarskap i vår tid, då är modernt. Tror jag behöver våga vara bland folk, behöver lyssna till många och ta intryck av många och vara där det händer. Och på det sättet är jag kanske en modern biskop. Det är många av mina kollegor också. Så det är inte något som gör mig så där jätteunik. Men lyssnandet är viktigt. Finnas på sociala medier till exempel också. Ja, just det. Men vad säger de du möter? Vad tycker de? Vad bekymrar de? Vad gläder de? Många gläds åt en kyrka som gör skillnad i världen, i samhället. Man längtar efter en gudstjänst som lever. Man oroar sig för hur den kristna berättelsen ska bäras vidare. Man ser vikten av väl rustade medarbetare i kyrkan. För att nämna några saker. Växjö, hela landet, men framförallt Växjö, och i Växjö lever väldigt många människor som kommer från olika kulturer, traditioner. Det är en mångfald helt enkelt. Kan alla dessa människor inkluderas i formandet av den framtida svenska kyrkan? Min utgångspunkt är att alla som vill ska få vara med och påverka Svenska kyrkans framtid. Så jag bjuder gärna in, det är ju en del av min hållning, att jag gärna lyssnar till många och ger människor makt att vara med och påverka. Och då tänker jag vågar tänka lite mer brett, även utanför kristna som troende, till exempel muslimer och alla andra religioner. Och när jag pratar om att forma Svenska kyrkan eller kyrkan i allmänhet och framtiden, då tänker jag mer på att var, eller finns det en möjlighet, är det en möjlig utmaning att lösa där olika religioner samsas, samarbetar och samverkar kring större frågor där Svenska kyrkan har den övergripande ansvaret? Ja, svaret är entydigt ja. Men om jag får börja en annan ände, jag tror att i all religionsdialog så är det viktigt att man är tydlig med sin egen bekännelse. Därför att om vi har en egen trygg identitet så kan vi möta den andra. Om jag är trygg som människa så vågar jag lyssna till det som är annorlunda hos dig. Precis så fungerar det också på religionens område. Det är det ena. Det andra är att alla goda krafter behöver samverka. Om man är kristen, jude, muslim eller vilken bekännelse man än har, för ett gott samhälle tillsammans med dem som menar sig stå utan religion eller religiös tillhörighet. Och för mig är det viktigt att skilja på de där sakerna. Tydlig identitet är en förutsättning för ett möte och samverkan är en förutsättning för att kunna bygga upp det goda samhället. Så det handlar inte så mycket i så fall om vem som har rätt eller vem som har fel när det gäller religionen till exempel? Ja, frågan är lurig. När det gäller rötterna, så det, för mig som kristen är det viktigt att säga jag har mina rötter i bekännelsen till Jesus Kristus. Och det tänker jag aldrig, där vacklar jag inte, utan min bekännelse är tydlig. När det gäller arbetet för det goda samhället så vill jag göra det tillsammans med alla som på ett konstruktivt sätt vill bygga upp och kämpa för goda värden. Jag hade en tanke som är väldigt svår att kanske hantera också. Man tänker på Abraham till exempel som är någon slags far till de monoteistiska religionerna liksom. Varför behövdes fler profeter och varför ska folk tro på olika gudar? Det är två saker igen. Det är viktigt att se
de gemensamma utgångspunkterna hos de abrahamitiska religionerna. Och samtidigt är det så att bekännelsen till Kristus är den kristna trons särskilda kännetecken. Jag bär ett stort kors för att jag bekänner mig till det kristna tror hände på korset i försoningen och Jesu uppståndelse. Och det är inget som en kristen kan, så att säga, kan backa ifrån. Så att Jesus behövs, tron på Kristus är stark hos mig, och samtidigt respekten då för mina trossyskon och troskusiner. Vad händer annars om man inte tror? Finns det himmel och helvete? I Bibeln, i Nya Testamentet, så är det väldigt tydligt att man talar om en himmel och ett helvete. Och de texterna får man inte hoppa över. Det gäller att ta spjärn emot det som är svårt i de heliga texterna, vilka de än är. Och att inte försöka låtsas som att det inte står där. Och samtidigt så kan jag ju säga att jag vilar i en sorts tillit till att det kommer att visa sig hur det är på andra sidan. Jag har inte alla svaren, och jag tror inte att det är min uppgift än som biskop att ha alla svaren. Utan vi får se hur det är på andra sidan. Men en andra sidan finns? Ja, det tror jag. Och samtidigt har jag en bekännelse till en Gud som kärleksfullt tar emot oss. Så där har du mig, det ligger mycket nära mitt hjärta. Den öppna famnen till den människa som tar steget över tröskeln in i döden. Vilka tar han emot? Vem är paradiset till för? Ja, det är inte min uppgift att döma eller bedöma. Jag tror att Gud har en mycket öppen famn. Det är min utgångspunkt. Barmhärtighet. Barmhärtighet, nåd, kärlek, frihet. Guds nåd, då, som du sa, allt man behöver. Guds nåd är det vi behöver, vi är mottagna. Det finns utan tvekan negativa trender ändå inom både kyrkan och samhället i övrigt. Hur vill du och kan du tillsammans med andra vända den negativa trend som finns till något positivt? Du får ett ganska brett svar. Vi måste mötas. Vi måste lyssna respektfullt till varandra, och vi måste söka gemensamheter. På vilket sätt kan vi samverka och var skiljer vi oss åt? Men möts vi inte, om vi inte är på plats hos varandra, då händer ingenting, för då bildar vi oss uppfattningar om den andra och skapar schablonbilder om en kristen är sån, en muslim är sån, en jude är sån, den sekulariserade är sån. Och bortom de där bilderna finns alltid människor. Så möten och mötesarenor, kan man säga. Möten med människor. Vad är de största förväntningarna på dig som biskop? Det finns förväntningar på en biskop av lite olika slag. Att biskopen ska stå för den kristna tron. Att biskopen ska våga leda mot framtiden. Att biskopen ska vara engagerad i de frågor som människor är engagerade i. Så förväntningarna är ganska breda. Är du beredd att tänja på gränserna för att lyckas ännu bättre? Vilka är gränserna? Över religionsgränser, politiska gränser, alla möjliga gränser. Jag är beredd till, som jag sa innan, att mötas för att lyssna, för att kunna samverka. Om man ser till möten över religionsgränser. Och jag frågar just med tanke på att jag vet och jag har sett att du är väldigt aktiv och har spelat stor roll när det gäller flyktingfrågorna och flyktingsituationen, eller kris, om man får säga så. Ja, därför att biskopens roll och kyrkans roll är att säga vad vi ser när människovärdet är hotat, när
när människor trampas på, när barmhärtighet inte är för handen och så vidare och så vidare. Och i flyktingfrågan så menar jag att den politiska omsvängning som en del kallar realitetsanpassning som skedde i höstas, att den löper stora, stora risker. Så jag kommer att fortsätta att tala för att vi har plats för människor, att det finns utrymme för dem som flyr undan krig att komma hit. Och att vi måste ha en asylpolitik som har barmhärtighet som ledord. Hur kan du påverka så att det skapas en bättre grund för Sverige och i Sverige för att kunna hantera sådana här situationer? För jag vet att du som biskop öppnade dörrarna och många väldigt snabbt fick tak över huvudet. Ja, och det jag kan göra är att jag kan på ett konkret sätt gå före själv. Och jag kan uttrycka min åsikt och upphäva min röst i debattartiklar och sociala medier av olika slag. Jag kan låta min förkunnelse, det är många som hör mig predika. Jag kan låta mina predikningar få påverkas av det som är tidens frågor och människors frågor. På många sätt är det världen som skriver kyrkans agenda. Det som är angeläget för människor måste vara angeläget för kyrkan. Vågar vi drömma om ett land i fred i många år framöver? Det ska vi aldrig, aldrig sluta drömma om, och vi ska aldrig sluta arbeta för det heller. Vad är din innerliga hälsning till Växjöbor? Du menar min hälsning till människor i Växjö stift? Till alla. Till alla. Att jag önskar att vi ska möta varandra på ett förtroendefullt och respektfullt sätt. Att vi ska ta varandras olikheter på största allvar. Att vi tillsammans ska söka efter svaren på de livsavgörande frågorna och inte glömma rottrådarna ner mot djupen i våra liv, och att vi ska samverka för det goda skull. Tack för den fina hälsningen. Livet är en gåva som bara är din, och du, jag och alla andra behöver vara rädda om. Våga utvecklas. Våga även förändras om så krävs. På återseende. Monica Skagne heter jag, och jag hoppas att du inte missar samtalet med mig på Öppna kanalen i programserien Samtal med.